Niklas, 99 minuter tog det innan dagens första mål kommer. Hur känns det nu med 2-0 mot Eslöv? Klart det känns bra. Det känns också galet onödigt att vi ger dem ytterligare 30 minuter och 30 minuter i benen här inför helgen. Och det är täta matcher här nu. Så att, men vinst är vinst och vi får ta den nu. Vad tror du det beror på att ni inte gjorde mål här tidigare? De försvarar sig bra. De gör ett jäkla jobb. Sen ligger de extremt lågt ner med hela laget i princip. Och då är det svårt att tränga igenom och då blir det mycket inlägg. Och kanske inte bästa kvaliteten på inläggen idag samtidigt att vi är lite stillastående i boxen. Så att, det är många faktorer som spelar in här. Förlängning här idag, hur mycket kommer det påverka inför helgerna? Jag vet inte, vi går av det här nu och sen så får vi ta lite lugnare träning på torsdag hoppas jag. Sen hoppas jag att det är veck i benen på lördag här. Det blir inte så mycket springande på slutet ändå så att jag hoppas inte det sitter i. Hur ser du på din egen insats här då? Det känns väl okej. Okay. Det är kul att vara tillbaka där uppe ibland och få göra lite mål också. Samtidigt så sliter det mer på kroppen där uppe också. Så att, max en halvtimme, 40 minuter sen får det räcka där uppe. Som sagt, Skövde på lördag blir det ju. Hur kommer ni nu ladda i veckorna? Nu vilar vi imorgon och sen tränar vi på torsdag. Har vi lite taktisk träning där inför Skövde. Och sen vi laddar likadant vecka för vecka och match för match. Liksom. Så att vi kör som vanligt.